Välkomna in till Fnitterstuga här hos Sharp. Vi har precis fått se den första 27-tumsskärmen med stöd för 8K-upplösning i 120 Hz. Och jag ska försöka slita loss Joel här så vi kan berätta lite mer om vad det är vi faktiskt har fått se här på IFA. Nordic Hardware och prisjaktsbevakning av IFA 2016 presenteras i samarbete med Toshiba och LG. Vi skrattade faktiskt bara rakt ut när vi kom upp här på Sharps ovanvåning på IFA och fick se den här jäkla monitorn. Det här är alltså en 27-tums monitor med XQ-panel som har stöd för 8K-upplösning i 120 Hz. Den har inte bara stöd för det, utan den visar det faktiskt också. Joel, du har stått här och spanat lite och kom upp här och tryckte näsan i skärmen när du såg den. Vad tycker du? Det är helt insane alltså. På så många sätt. Dels har vi 8K, det är inget som vi inte har sett förut. Men i ett sånt här format så blir liksom antalet pixlar per tum så sjukt. Så att detaljrikedomen, även när man liksom trycker näsan mot skärmen bokstavligt talat, där, du, är jag, helt fantastiskt. Har du kikat där förresten? Det har jag faktiskt. Jajamän, det har jag. Man kan se verkligen de minsta av detaljerna. Eller snarare, det finns väl inga detaljer som jag inte kan se, för att jag kan inte komma så nära så att jag ser några pixlar helt enkelt. Och det är, alltså om man kollar på pixlar för tum och så skiljer det inte sig så mycket från smartphone-skärmar. Men smartphone-skärmar nu för tiden också har ju extrem hög pixeldensitet. Men även på ett sånt här format så blir det något helt annat. Det är... ser helt fantastiskt. Men det är, man har inte sett det här tidigare. Det är det jag känner. Jag har tittat på hur många monitorer skärmar som helst tidigare. Jag kan inte ens prata. Vi såg 8K-tv-apparater tidigare på olika mässor. Men här, när det är så komprimerat, en 27-tums skärm, 8K-material. Och det här är alltså 120 Hz 8K som de trycker ut i den här tvn. Vi frågar dem, hur har ni fått fram det här materialet? Det finns två kameror i hela världen som kan spela in 8K i 120 Hz. De finns i Japan hos NHK och de skickade hit dem med en spelare. En spelare och tre ingenjörer. Och när jag säger spelare så menar jag det här skåpet. Vi får tyvärr inte öppna och filma. Men om vi säger så här, det är typ ett dubbelt rackskåp med öppna kretskort, kylflänsar. Och det är som en bastu när man öppnar dörren här. En freakshow är det verkligen. Som sagt, det här är teknik som är så egentligen långt ifrån vardagsrummet som bara går, men det är så sjukt häftigt att se. Om vi kollar bak till här på skärmen också så kan vi se att jag tycker det liknar faktiskt rovdjuret i filmen Rovdjuret med Arnold Schwarzenegger. Ni vet rovdjuret, hans hjälm, de här kablarna. Det är 16 stycken HDMI-kablar som används för att slanga den här signalen till den här något tjocka platt skärmen kan vi säga. Och det är det de säger här också, Sharp. De kan göra de här panelerna. Som du säger, det är ju inte jätteextrem DPI på det. Nej. Men det är ju det här, att kunna få fram material. Det finns två kameror i världen som kan leverera det. Och de har ett, jag vet inte hur många kvadratmeter, men någon kvadratmeter i alla fall skåp för att kunna spela. Jag ska säga att det är typ en kubikmeter faktiskt av server. Så att det här är galet. Vi kom till IFA och tänkte debanka lite det här med 8K, att du behöver vara typ 1,5 meter från en 140-tums TV för att verkligen få maximal nytta för det. Och även om det ju teorin stämmer så det här är helt sjukt. Det stämmer väl i praktiken också. Yeah. Det är bara att det ser helt galet ut när man liksom är så här nära och faktiskt kan gå riktigt, riktigt nära skärmen. Om vi kollar, nu kan ju inte ni se det här, men om man har kameran framför och ser hur skärmen ser ut. Nu är det i för sig svart, men om Anders kan komma hit och filma ska vi se här. Det är alltså, vi kan stå och trycka näsan här och det är liksom helt omöjligt att se några pixlar. Så det här, alltså det här senare, det är någonting man inte har sett förut. Och det är grymt häftigt är det. Och jag har frågat dem vad det är för bandbredd som skickas, men de vet inte. De har skickat hit typ tre hemliga agenter från NHK. Vi kan ju säga så här, de använder 16 HDMI-kontakter och en HDMI-kontakt. Generellt sett när man skickar UHD-sändningar kan ju ligga på 13 gigabit per sekund. Så att alltså en vild chansning är väl några hundra
gigabit per sekund som krävs för att skicka detta. Det är inte, jag tror inte att det är en orimlig gissning faktiskt. Nej. Och som sagt, det är som en jäkla bastu här inne i det här skåpet. Så att det krävs en grym jäkla processing power för att bara klara av det här. Men ja, varför man gjorde det? Vi har frågat, vad kostar den här skiten? Jag har ingen aning. Det de vet är att de har en 85-tums TV som stödjer 8K 120 Hz. Den kostar ungefär 1,2 miljoner. Det här kostar förmodligen ännu mer. Man gör det för att visa vad som kommer. NHK ska ju börja sända 8K 2020 på större skala. Och man vill visa, man kan göra panelerna, man är redo när det finns content. Det roligaste var när du frågade varför den är så liten. Och han sa för att man ska få plats med dem i japanska hem. Så jag tänkte att, okej, hur nära ska man sitta liksom vid tvn för att, ja. Nej, jag vet inte. Om det är en 27-tims tv de faktiskt ska sälja, menar jag. Ja, nej, det är ju inte något annat än en teknikdemo. Nej. Men det förstör inte upplevelsen faktiskt. Det gör det inte. Som sagt, vi har bokstavligt talat stått och bara fnissat här som små skolpojkar. Vi kan stå och rabbla hur länge som helst, vi ska inte göra det. Men vi vill ändå dela med oss av våra upplevelser här. Det är inte så jättemånga som har fått uppleva det här och vi är glada att vi fick göra det. Så att 8K, ni behöver egentligen inte bry er mer än att jag hoppas ni får se det förr eller senare, för det är jäkligt häftigt. Men vi återkommer om några år i alla fall. Ja, det är vi. Tack och hej. Tack för att ni tittade. Vill ni se mer av mig, Joel och massa hemelektronik, ska ni givetvis prenumerera på vår kanal. Och det kan ni göra någonstans här uppe eller här nere. Och alltid här nere så kan du alltid gilla och kommentera gärna. En bratwurst eller?